På vackra Korsavads IP i Simrishamn spelades det under onsdagskvällen DM-match. IFK i Simrishamn tog emot Malmö FF inför knappt 600 åskådare som bevittnade hemmalaget, normalt sett hemmahörande i division 3, ta emot Malmö FFs P19-lag. Det blev en ganska märklig match där Malmö FF gjorde första målet och kontrollerade stora delar av spelet, men där IFK Simrishamn fysik vägde över och hårt jobb betalade sig i den gassande lilla grytan i Simrishamn. För Simrishamn vände på steken, petade in 2-1 på en hörnvariant tidigt i andra halvlek. Och därefter gjorde man också trean, kontrollerade matchen, försvarade sig som igelkottar och höll undan och vann med 3-2. Fredrik Hansson, lagkapten i IFK för Simrishamn, har precis varit med och besegrat Malmö FF i DM med 3-1. Hur känns det där inne i lagkaptens bröstet? Ja, men det värmer såklart. Väldigt stolt över grabbarna som... Som nykomlingar i trean så har vi både visat att vi kan tävla i serien och i nu DM. Så det är först slog ut Eslöv och nu slog ut MFF. Så det är självklart väldigt stort. Det börjar ju lite knackigt den här matchen. De gjorde första målet efter att ni har spelat av er lite grann sådär. Ja. Vad tänkte du då när ni fick ett noll i röven sådär? Såklart kändes det väldigt, väldigt tungt att få det en sån här varm sommarkväll och veta att vi måste jobba i uppförsbacke. Fjärde matchen i rad, vi ligger under med 1-0 och vi har inte förlorat än sen vi kom tillbaka efter sommaruppehållet här. Så vi hade ändå en bra känsla. Lite störigt att det ska krävas att vi ligger under med 1-0 bara, men vi vet om att vi är bra på att vända matcher. Ja, hur bra är ni på den här matchbilden då? För det var ju som vanligt Malmö FF spelade fotboll, det var fiskmåsar och det var mycket spelövertag, men motståndarna som profiterade. Ja, precis. Nej, vi visste att de är duktiga och de har bra teknik och väldigt så det är... Det är klart vi visste att vi skulle få jaga boll och sen vara noga i omställningarna. Och jag tycker vi visade bra i första halvlek. Vi har mål på en fin omställning. Och i andra halvlek så vet vi att så länge det står 1-1 så kommer de att tycka det är jobbigare än vad vi tycker. För vi vet om att vi är starka där i det låga försvarsspelet. Så det kändes lugnt ändå tycker jag. Vad betyder det här för fortsättningen tror du? Att få en sån här fjäder i hatten? Fantastiskt mycket. Verkligen. I och med att vi kvalificerar oss till playoffet till Svenska Cupen nästa år igen. Gick på en liten mina här innan uppehållet och förlorade mot Österlen, ganska klart. Så vi vill ta revansch på det och göra bättre nästa år. Så vi kan få ännu en stor match här och kanske få möta seniorerna nästa år istället. Okej, hur långt kan det bära i DM då? Nu kanske ni får något sånt där brödgäng som Eskilsminne eller ja, BK precis, och sådär. Visst. Ja, Eskilsminne borta en onsdag kväll är kanske inte jätteroligt att se fram emot. Men, det tar exakt 2 timmar att köra till Hanlyckan, kan man det? Du gör det. Ja, vi var uppe och möter Högaborg här i våras och förlorar med 1-0. Så vi har kanske lite revansch att utkräva på den idrottsplatsen. Så, nej, men vi ser det som en bonus, verkligen. Alltid kul att komma långt i turneringar och... Vi är det enda laget så här långt ner som är kvar. Så det är klart ett gott betyg, verkligen. Det ska bli kul att möta bra lag. Så. Ni gick ju inte runt på så att säga, den ordinarie topp-elvan heller. Nej. Det var ju vissa spelare här som kanske inte spelar från start och så vidare. Beskriv den här liren. Ja, precis. Nej, men vi är en bra och jämn trupp. Verkligen. Vi är många som vill och många som tränar och liksom hela tiden står i. För mig är det ganska unikt i Division 3-lag att ha så många spelare som verkligen vill och gör allt för laget. Det är det som är IFK Simrishamn, att vi verkligen är ett lag och alla bidrar på sitt sätt. Och vi vet om att vi har en 20 man som kan vara med och hjälpa till. Och så hade ni lite ultras här också på plats. Ja. Hur mycket betyder publiken i sådana här matcher med de här galningarna? Ja, men vi är en fantastisk förening verkligen med mycket ungdomslag och många killar och även tjejer. Där är mitt tjejlag där bak. Ja, som du tränar? Som jag tränar för, jajamensan, flickor 15. Ja. Så det är en jättefin förening där alla tar hand om varandra och vi försöker verkligen få med så många som möjligt. Många som vill vara bollkallar på matcherna och så det är jättekul, verkligen. Häftigt, stort lycka till framöver då. Tack så jättemycket.